Lena Granhagen är en av de unga idolerna med 1000 järn i elden. Men vi tar det lilla lugna, du och jag. Till jäkt är vi ej tvungna, du och jag. Vi mycket har att göra, men det går fint ändå. Att ta det lilla lugna med till så. Ja, Lena Granhagen har rätt. Man kan vara lugn för rätt och säker tid med schweiziska Tissot. Tissots nya damur Starlet, små under av skönhet, många i guld och ädelsten slipat safirglas. Multicolorband kan ni välja till olika klädfärger. Herrarnas Tissot, säkra, eleganta. Damernas Tissot, som smycken, raffinerade, underbara att äga, underbara att få. Vi tar det lilla lugna med Tissot. Tissot, världens ur.